jobbar på Teknisk Sport Gardena. Idag ska vi snacka om tryckutjämnaren. Denna. Och nu kommer vi med en ny koppling för våra droppslangar. Och då kan du koppla på den nya bajonettkopplingen på den gamla tryckutjämnaren. Helt enkelt genom att skruva bort den. Och sätta dit den nya. Så har du en säker koppling. Bara för på och lås. Tack!